volume, pump up the volume, dance, dance. Crack your way, games. The man with background, you know my new sound. Now what's my devil wish? My devil wish. I'm a big, big girl. Välkomna tillbaka till Backspin. Ni vet var vi sitter. I den fantastiskt mysiga baren på Grand Central by Scandic i Stockholm. Mitt på Kungsgatan, mitt emot den anrika Oscarsteatern. Men det är en helt annan podd. Den heter den oavlossade revolvern. Den kan ni också leta efter. Men det här är Backspin där vi träffar svenska DJs, och idag har återigen turen kommit till en duo. Välkomna, duon. Det är ungefär så mycket jag vet om er. Knappt ja. Vad ni heter, det är så jävla spännande. Jag är Elin Blom, eller Fellin då, som är mitt artistnamn. Eller Fellin, som jag uttalade det när jag såg det. Ja, eller hur? Men det är fel, så Fellin. Fellin. Och jag är Pauline. Just det. Pauline Andersson. Och att ni sitter här, det är för att ni är DJs mest i par, men också lite var för sig. Exakt. Och vi sprang på varann faktiskt här uppe för några månader sedan, och tänkte man så här, alltså det kryllar ju inte av kvinnliga bra DJs som man vill intervjua, så då tänker man, om man tar tillfället i akt och kastar sig in. Nu är det ju faktiskt så att det här stället, Grand Central, har ju nu en väldigt bra musikchef som premierar kvinnliga DJs väldigt, väldigt mycket, som ska spela mycket, mycket, mycket kvinnliga DJs ska bli. Ja, Elin och Pauline, välkomna till Backspin, får vi säga. Tack. Ska vi börja lite i nutid? Hur ser DJ-livet ut för er just idag? Kör du. Duon, exakt. Det är alltid, samspelet. Ska berätta stories, så det är alltid någon som vi avbryter varandra och bara, nej, det var så här. Men just nu så är det väldigt mycket liksom, vi spelar ju mycket tillsammans och gör det. Alltså den här veckan bara spelar vi 3 gånger. Ja. Så det är ju så här på blandade ställen runt om i stan liksom. Mm. Och i stan så benämner vi då Stockholm. Stockholm, ja. Stockholms stad. Just det. Och hur kom det sig då att ni började, att ni tåtade ihop er? Ja, det är lite sjukt. Ja, exakt. Faktiskt. Men Elin håller på med sitt artisteri. Och jag jobbar ju inte med musik just nu. Men så fick vi en fråga av en kompis till oss som jobbar med Stockholm Filmfestival. Och hon frågade väl egentligen bara om vi ville ta ett gig på deras premiär... Nej, vad var det? Avslutningsfest. Men det var en gemensam bekant, eller? Ja. Så då tackade vi ja till det gigget. Vi bara, ja, kul. Och så insåg vi att, så här, shit, okej, vi har typ 2 veckor på oss att lära oss DJ-a. Jag har ingen aning om hur man gör. Ni hade inte gjort det innan alls? Aldrig. Nej. Men det är lite så här som jag tror vi båda är, att vi är så här, man slänger sig in i nya saker, man är så här orädd för att bara så här, okej, det här låter kul, det här vill jag testa på. Och så bara, och så får vi bara så här, och så här satte vi oss och bara, okej, shit, vi måste hitta massa musik, vad vill vi spela, och bara så här, hur gör man? Ja, exakt, hur gör man? Och bara så här, första gången kommer dit. Men det här är jättesvårt, hur länge sedan är det här? Det här är ju drygt 2 år sedan. Ja. Och sen dess har det rullat på liksom. Ja, det har det liksom. Alltså, DJ-andet. Men har ni liksom inte, eller vad ska jag säga, DJ-ar ni mycket var för sig, eller är det alltid ni två? Alltså vi kör ju mest tillsammans. Men sen så var det, för oss så blev det ju en gemensam grej att göra det här. Och det är väl först nu som, du kör ju lite andra gig. Ja. Jag har inte kört så mycket själv nu, men det är... Nej, men det börjar ju som du säger som en gemensam grej, och det är så vi byggde upp det, och liksom, det var också kul att så här, när vi gjorde det, testa på det ihop och få liksom, både lyckas och misslyckas tillsammans. Och sen så tror jag att det är också så här, men som Pauline nämnde där, att jag också har liksom en bakgrund som, alltså så här, jobbar som låtskrivare och artist och gör mycket så här, så att då kan det också vara ibland vissa
Alltså att jag liksom väver in det också i hela live-biten och hur och gjort andra saker. Men det är ju mer nu liksom. I början var det så här, under också hela den här lärningsprocessen av att lära oss DJ, så gjorde vi ju allting ihop liksom. Mm. Men är det bara bra att vara två stycken nominerade? Än så länge inget gemensamt DJ-namn liksom sådär. Nej, fundera på det. Ja. Vi ska ha det. Mm. Ja. Det ja, men jag tror också att det kanske kommer från att så här, men även om vi gör det oftast tillsammans så har vi ändå liksom våra också egna agendor och vad vi gör och liksom. Och just nu så är det ju så här, jag tycker det är fantastiskt kul och vi har ju byggt upp det liksom från att inte veta vad vi, hur man liksom, vad ni håller på med. Trycker man på play, hur sätter man på låt? Ja. Till att liksom nu ha typ 3 gigs i veckan och vara så här, fått förfrågningar om att spela utomlands och alltså göra en massa grejer. Vilket är så här superkul och då så här, vem vet hur den här DJ-delen kommer att utvecklas. Men som jag sa, så här, jag vill ju också dra in det i typ, även om jag kör mer så här, typ rock och så när mitt egna artistprojekt, så vill jag ändå så här väva in den här DJ-biten och liksom. Så det finns ju massa olika vägar och jag tror att vi bara båda så här utforskar vart kommer det här ta oss och så här. Det är ett litet konstprojekt så man bara får se vart det tar sig liksom. Ja men exakt, då får vi kul gigs och sånt som vi så här, så länge vi tycker att det är kul så kommer vi göra liksom gigs. Men det låter ju ändå som en, om man ser utifrån gemene man egentligen, det är lite som en dröm så här. Men vi fick en fråga och sen så började vi köra och sen bara rullade på. Varför rullar det på så bra för er då, tror man? Jag tror det är lite också den här grejen som vi satt och pratade om här innan, om att så här, vårt första gig var ju ganska failure då, för vi liksom skulle spela 5 timmar, hade repat i 2 veckor, så det är liksom... Hade musik för 30 minuter. Ja men typ, alltså det var det. Det gick väl in, när vi hade spelat 2 timmar, så bara herregud, det är 3 timmar kvar, hur ska det gå? Och alltså, man förstår ju inte då att 5 timmar, det är ju ganska mycket. Alltså framförallt, alltså, och om man inte kan, eller vi hade ju lärt oss väldigt mycket då, men vi var ju fortfarande nya på det. Mm. Och då blir ju 5 timmar 10 timmar, för att du fokuserar ju så mycket. Så vi börjar väl efter typ halva tiden, så börjar vi mest dricka shots och typ peppa och vara ute och dansa med publiken. Och sen så kanske vi inte spelar så bra, men jag tror att det konceptet som vi upptäckte någonstans där i det har vi sen tagit vidare, fast nu har vi liksom blivit bra på att spela och har liksom förberett musik och har liksom fått till bra mixer. Nu spelar ni och dricker shots. Mm. Exakt, nu spelar vi och dricker. Precis. Men jag tror just den här liksom att agera med publiken, att det är mycket så här när vi spelar typ på klubbar här i stan, att det är så här dansa på bardisken, var liksom peppa. Sitter på varandras axlar. Mm. Vi liksom har ju en stämning. Ja, jag tror att det är det som är så här konceptet, att vi skapar på något sätt, så gör vi liksom i kombination med att så här, vi verkligen försöker tänka ut så här, välja alla låtar vi spelar med omsorg och så här, om vi blir peppade och skulle bara så här, vill vi dansa till det här, blir vi peppade på att gå vidare ut när vi hör det här, och då liksom, och det brukar vara en ganska bra pepprader liksom. Kan, lite som en Coyote Ugly för 2017. Kanske man kan säga. För de som vet vad Coyote Ugly var för en slags film. Om vi, då vet vi det nu. Om vi hoppar tillbaks då. Om vi börjar med Pauline. Vad har du för bakgrund? Vad är du? Vad kommer du? Vad har du växt ur för kruka? Ja, nej men... jag jobbade på Blixten & Company för 4 år sedan. Och det var väl lite där jag blev bekant med musiken. Mm. Men har du haft musik i familjen? Alltså det är lite orättvist. Min morfars bror, hela den sidan är jättemusik. Alltså de är så grymma på musik. Och vi fick ingenting på vår sida. Det är lite orättvist. Nej men det är där vi har verkligen väldigt bra kapellmästare och... andra artister. Men jag kan ju inte spela några instrument. Jag kan inte sjunga. Så jag började jobba på Blixten. Och efter det började jag göra lite turnéledarjobb. Så jag gjorde lite Teddy Bears, Carlberg. Och runt med dryga artister helt enkelt. Precis, fick se den andra sidan av... nej men och sen så har jag jobbat lite med Elin. Och hur träffades ni? Hon ligger med min bror, så att... Okej. Nej, de är tillsammans.
Så jag har då får man ju hoppas att de också ligger med. Ja, men ja, hon får aldrig prata om sexet om inte jag är full. Det är så här, tre shots, sen bara okej, okay, Elin, jag förstår ju att du måste ventilera med, vi är bästa vänner också, så att förstår jag att du vill ventilera, men inte efter. Det är relationspodden det, det är en annan podd. Så, nej, men så då har jag gjort lite jobb med Elin. Mm. Och varit med på varit med dig när du har spelat. Mm. Turnéledat lite. Mm. Så att, så branschmässigt liksom känner du ändå att som DJ är det inget stort steg liksom ändå på det sättet. Alltså du, man fattar ju liksom hur det ser ut. Ja, nej men jo, alltså det är ju det är en kul grej att hålla på med på sidan av. Sen så nu jobbar jag med reklambranschen så att ja, det är väl det här som är ska man säga, det är det här så nära musik jag kommer till säga, men jag har inte gjort någonting annat tidigare som. Och du har inte skrivit något själv? Inte skrivit inte. Någonting, inte än. Nej. Men du vet hur du ska låta, men du vet inte hur du ska få ut på papper. Precis. Ja, jag lider av exakt samma sak faktiskt. Jag vet hur det ska vara. Ja, så himla orättvist. Nej. Ja. Ja. Och Elin då? Ja, men jag kommer ju från från liksom, alltså började spela piano typ när jag så här var 8 år gammal och var så här, jag hade min första typ så här riktiga gig som inte var liksom i mina föräldrars källare typ när jag var 11 och bara insåg att så här, piano och sång typ. Ja, och bara så här, jag bara insåg att så här, shit, jag måste stå på scen hela tiden liksom. Och så här startade min första band och så här var så här 13 och ringde så här till Ryssland och bara kan vi komma hit och gigga på den här klubben typ liksom. Alltid varit så här, jag bara nu kör vi typ. Och sen flyttade till Sverige, för jag är uppvuxen i Finland. Flyttade till Sverige. Och också här liksom skrivit massa, skrivit mycket för andra artister och så här, senast en menlåt på Adam Lamberts album och så här. Och sen då Fällin då som är mitt liksom, det som är min huvudgrej då, att mitt egna projekt som jag har tillsammans med Paulins bror som är ett audiovisuellt rockband. Okej. Ja, och där är vi nu liksom. Ja. Men Pauline, är du uppvuxen i Stockholm eller? Nej, jag är uppvuxen i Vänersborg. Mm. Sen flyttade jag upp till Dalarna med min mamma när jag var 11. Så direkt från Dalarna till Stockholm. Vilken resa ändå. Ja, min turné där. Men om vi fokuserar lite på teknik och sådär. Ni sa att det var liksom jättesvårt. Har ni tränat mycket? Alltså tekniskt? Ja, alltså när vi började så var vi så här, vi typ så här hyrde in oss i ett litet rum i typ ute i Kärrtorp och bara så här, första gången var väl så här okej, undrar vad vi bara tryckte på allt och så bara okej, någonting. Okej, nu kommer det ljud. Ja. Bra. Okej, hur ändrar man tempot? Man bara, men som musiker så där, du måste ju ändå ha sett en mixer någon gång. Ja, alltså som alltså det är väl någonstans så är det väl så här. Riktigt så var det inte kanske att så här, man hade ändå en så här, som du säger, eftersom man har hållit på så här, vi har ganska mycket teknik live med all, för att vi kör videoprojiceringar och massa olika saker, så det är klart man vet okej, in out vad borde vara så här, vad borde vara rimligt liksom. Men sen handlar det mer om att så här, lära sig alla, det tog ett tag att lära sig alla så här features som finns liksom och vad vi vill göra och också i början att vi testar oss fram mycket med vilken musikstil vi vill göra för att så här, vad känner vi oss som att det här. Är ni nischade så på något sätt när ni kör eller tänker ni att ni. Vi har väl blivit det mer nu. Ja. I början var det lite, då var vi. Allt möjligt. Ja, då var det allt möjligt. Men sen så insåg vi vad det roliga, alltså vad tycker vi är roligast att spela. Och när du hittar något som du själv tycker är roligt att spela så når du ju ut till de andra på ett eller på, till liksom publiken på ett helt annat sätt. Så nu är det väl så här lite typ alltså deep house, disco typ, men också varierande på stället såklart, så kan det ju vara att det är mer så här, att det finns också mer en del kommersiellt eller inte, det beror på var vi spelar liksom. Och, men alltid försöker i så fall, om vi spelar mer kommersiella låtar så hittar vi mixer som fortfarande är mer deep house eller mer liksom i våran stil typ. Hur många vägval känner ni att ni har fått göra under de här 2 åren då som DJ-duo? Alltså har ni varit väldigt medvetna i eran liksom, erat spår eller har det liksom saker bara hänt? Alltså lite om man ser till så här ställen. Vi fick ju typ i början där
tacka lite nej till vissa ställen bara för att vi också ville hitta vårat. Det vill inte, vi vill inte bara att det skulle bli... Men att det ändå ska bli så här att vi... Jag tror att i början kanske var lite mer så här, det var många också bra tillfälligheter som gjorde att så här, vi fick ett gig på Bokerian som sen gav oss ett nyårsgig på Kåken. Och sen var det väl mycket så här testa sig fram i början, samtidigt som vi alltid har varit väldigt målmedvetna ändå i, ja, som att, så här, att vi i år liksom bara sätter ett mål och så här, men vi ska ha minst så här många gigs i månaden. Och nu har vi ju redan överskridit det. Nu liksom nästa vecka har vi 3 gigs. Så vi kanske satt ett mål på så här 1-2 gigs i veckan. Och så att det har ändå varit, funnits en tydlig bild av. Och någonstans är väl också en ambition att kanske sen driva någon slags typ av klubb som kanske är en gång i månaden eller någonting, där vi liksom både spelar själva men tar in folk och skapar en grej liksom. Mm. Så det finns väl ändå mål så här, samtidigt som det fortfarande är en kul grej liksom. Mm. Och det man ska säga då, eftersom man, det är många som lyssnar i hela, ja, hela världen hoppas man ju, men i alla fall hela Sverige, att, det är väldigt få DJs förunnat faktiskt, om man inte är från Stockholm, kunna bestämma sig för att nu ska jag göra den här grejen. Mm. Det vet jag ju om jag bara tittar på mig själv. Alltså, jag har ju aldrig kunnat bestämma vad jag ska spela, förutom några få gånger. Men det måste ju vara en, måste kännas otroligt häftigt. Men om ni kan tänka er in i en landsorts DJs vardag där det finns ett dansgolv, och där måste du spela allt ifrån... Det måste vara väldigt bred. Väldigt, väldigt bred, va? Nej men verkligen, alltså det är ju fantastiskt. Och det är ju så här, att hitta sin, alltså jag tycker att Stockholm ändå har en väldigt bra, alltså det finns allt ifrån liksom svartklubbar till liksom hiphopklubbar, till där man kan spela med deep house, till kommersiell, alltså det finns en väldigt liksom. Ja, men det är ju så, tycker du inte om stället, musiken, då kan du bara gå till ett annat ställe. Ja, absolut. Exakt. Och därför är det ju väldigt så här, det är ju ganska sällan ändå som folk kommer att önska låtar, utan det är mer att så här, det som är fantastiskt är att det är mer att så man får liksom så här positiva grejer, som det här när vi spelar på Vassa Äggen och typ någon kommer dit och bara, jag kommer hit, jag reser hit för att kolla på er när ni spelar, och det är jättekul att höra. Alltså, ja, verkligen, det måste ju vara en otrolig kick. Ja, ja. Nej, men det är magiskt så här, alltid när folk kommer fram och så här, ofta blir det så när man börjar spela sen ett tag att folk liksom börjar veta så här, på den klubben när de spelar då är det ungefär den här musiken, och då blir det ju en peppgrej för dem att gå dit, och därför blir det inte så mycket så här, jag kan tänka mig att eller på mindre orter så blir det säkert mer så här, okej, att man vill önska låta, ja, ja, man vill, här är det mer så här, man då, vet då att går det ju ut liksom en gång per helg. Här har du ju mycket bredare utbud på det också, så du väljer ju dina ställen mer. Vilket också såklart gör att man att det är en hårdare konkurrens med att så här, man måste vara bra för att liksom, fördrar det inte folk och blir inte folk peppade att vara där, så går de ju någon annanstans. Och då liksom... Det finns ju ett rätt så vilande koncept som heter Backspin Exclusive, som finns på Mixcloud, där några av mina gäster har gjort ett 30 minuters set. Jag hoppas att jag ska kunna få ett sånt av er. Ja. Det har varit fantastiskt roligt att få höra 30 minuter. Absolut. Ja. Paulina och Elin som bara bam. Exakt. Men hörni, vad skulle ni säga är det svåraste med DJ-yrket? Åh, svåraste. Vad är det svåraste? Alltså, jag har aldrig så tänkt på att det, alltså jag ser inte något som är så här jobbigt i det just nu, men det svåraste är väl i så fall att så här hela tiden, jag vet inte, liksom att kanske hitta också så här, alltså hitta nya ställen att spela på och utveckla hela tiden i att inte liksom, i så fall är det mer att inte fastna i samma grej liksom, utan hitta nya sätt att utveckla både sitt sätt och vad ska vi göra näst och hur kan vi typ maxa det här ännu mer och var kan vi spela och typ så här, att hela tiden ta sig till nästa nivå på något sätt. Ja, men ja, verkligen. Det blir annars lätt att man kanske fastnar i, alltså att man kör samma, men vi försöker ändå tänka på att hela tiden att varje gör det ännu ska bättre. Vara unikt på det sättet. Ja, att hitta nya låtar hela tiden, nya liksom hur man kan göra. Vi, ja,
Vi måste ha mer konfetti-gigs, känner jag spontant. Lite större, stora scener och mer arena. Ja, exakt. Men hur tänker ni när ni sätter upp ett gig då? Är det liksom ristat i sten när ni kommer till set? Eller är det ish och sen... Nej, men vi kör ganska mycket på känsla. Mm. Alltså, vi sätter aldrig ihop en lista för vad vi ska spela. Nej. Utan det löser vi på plats. Jobbar ni i Recordbox till exempel? Ja, det gör vi. I början gjorde vi väldigt mycket... Alltså när vi började så satte vi ihop kanske mer så här, tydliga sätt att testa allting i Recordbox innan och hur kommer det funka. Och nu har man ju börjat få så här... Man börjar dels liksom bli en bättre DJ och också känna sin musik bättre och så att man har ganska koll ändå redan i huvudet typ så här, när man spelar en låt, den här låten kommer passa in i den här och det är vi här i det här sticket och mixar in liksom. Men är det kortare sätt och sånt som typ när vi har kört på någon så här grej när man bara ska köra en halvtimme eller en timme och bara maxa, då brukar vi planera det mer för att så här, då vill man verkligen få det. Men då är också kanske beställaren mer tydlig vad man vill ha också. Ja, eller både, alltså vi har ofta blivit så här nu bokade alltså, och mer så att vi får göra våran grej. Vi får göra vad ni vill. Vi får faktiskt, ganska mycket tillit där. Jag tror att de vet också vad vi spelar för musik, så att när de bokar så är de ju väldigt säkra på att, ja men då vet de vad vi levererar. Mm, just det. Vad skönt. Ja, nej men super. Ja, superkul verkligen. Men när du jobbar med reklam, Paulino och Elin, du jobbar på artistsidan. När får vi se liksom duon fullt ut på heltid? Som DJs? Heltid tror jag inte det kommer bli så, utan jag tror att det kommer vara en, alltså det kommer nog vara en grej så här, som jag sa, så här, så länge vi tycker det är kul så kommer vi fortsätta utveckla det och vi båda två alltså så här, vill ta det till nästa nivå och skapa nya grejer och göra liksom och sen så får man liksom se vad som händer på olika plan i livet liksom. Som jag sa att jag vill involvera det i live-biten så att det kommer ju kanske och allt ifrån att man kan göra också så här, efter gigs och sånt om man är på turné, spela DJ och så liksom. Ja, kvällen är ju ändå förstörd liksom. Ja. På något sätt. Kvällen har bara börjat. Ja, just det. Så vi liksom får se vart det leder, men det har ju ökat på massa med gigs sen vi började, för det är bara 2 år sedan och nu är det ju väldigt intensivt liksom. Men spelar du något av ditt material, Ellen Hute? Ja, alltså jag har gjort lite remixer på lite av mina låtar som vi har spelat ute och så. Och det är väl... Vilka floor fillers. Det är väl det som är... Men det är väl också en ambition att kanske göra mer egna remixer som man kan spela ute så att det inte alltid bara är andras musik. Liksom. Och jobbar du för program då? Den tekniska... I Logic. Logic, ja. Logic, Så sätter vi en Logic-check. Den stapeln är alltid högst. Men det finns några som kommer undan med att jobba i andra program också. Men Logic är det som... Det är som de flesta och det är också just för att de flesta gör det så är det enkelt när man ska kika projekt mellan varandra och sånt, att allting funkar så här enkelt och så. Och vi fortsätter på teknikspåret lite. Eftersom ni har inte varit i branschen så jättelänge, men jag brukar ändå ställa den frågan att vi har ju då gått ifrån vinyl på DJ-sidan till CD till USB och nu kan man spela online om man vill. Tankar och funderingar kring den utvecklingen? Alltså det är väl framförallt mycket smidigare att behöva ha med sig bara 2 USB istället för liksom. Samtidigt som det finns ju en så här, det finns en väldigt charm i just vinyl och det känns som vinylgrejen känns som CD-grejen känns mer som att den dör. Ja, den kan man skita i. Exakt, men vinyl kommer ju finnas kvar. Ja, och det känns så här, bara så här att det görs mycket mer. Jag beställde en vinyl senast igår, bara för att det var kul. En rosa. Musiken blir ju så mycket finare på vinyl också. Men det är du tryckte ju upp din EP nu på vinyl. Ja, det blir ju så en helt annan mäktig känsla när man bara ser det här och bara omslaget, allting. Och det är väl, nu spelar vi ju bara USB eller sen har vi kört också via dator och Recordbox. Det är väl någon slags så här som man skulle vilja bygga upp i alla fall som en så här hobbygrej att börja kanske så här samla vinyler och alltså för det finns ju något så fantastiskt med att så här gå till så här vinylbutiker och så letar man upp den så här.
Och kanske börja liksom testa att göra det så småningom. Så det är väl också en som skulle kunna utvecklas i vårat. Men det här med att stå och spela då och ha liksom hela musik, hela världens musik på webben och så här, vad tycker du om det? Alltså det är väl, vi kör ju, alltså vi laddar ju ner allting liksom, så att vi har ju, men sen har vi ju ofta vissa gigs har vi ju så här, fått under gigget bara sätta oss och bara okej, vi måste ladda ner mer. Då är det ju väldigt bra att det inte är vinyl. Då är jag tacksam för att det går att köpa musik. Jobbigt att ha med sig vinylpressen. Ja, men det har vi gjort. Ja. Sätta sig i ett hörn och försöka ladda ner musik för att... Ja, för att så här, bara känna så här, det var också i början när vi så här, bara shit, alltså nu har vi spelat i 3 timmar och vi har 2 timmar kvar och vi har inte musik. Okej, vad gör vi typ? Ja. Men annars nu är det ju mycket så här att vi kör våra USB och vi har våra listor som vi liksom spelar. Hur ser det ut framåt då? Med, har ni någon så här vision eller vad ska ni ta er med DJ-andet? Jag tror att alltså det vore ju alltså just så här alltså få spela utanför Stockholm liksom, och ta det till nästa nivå där, att få resa, alltså göra olika, spela olika events och grejer utomlands och så här, få, det är väl, vore fantastiskt om DJ-andet kunde ta en på en liten upptäcktsfärd. Nu ska DJ-andet ta med oss på en liten resa. Ett litet äventyr. Men lite så tror jag, och just som jag sa med att så här, om jag åker liksom på turné med bandet, att kanske kunna liksom sammanväva det där i att så här, som Pauline nämnde att hon har varit med oss som turnéledare liksom när vi har varit ute och spelat utomlands, att kunna kanske väva samman det i att vi också då kanske DJ:ar efter gigs och sånt. Kan stanna några dagar extra och spela på andra klubbar. Ja, men exakt, och maxa på det, så väva samman de bitarna, att så här, åker man till Tyskland och ska spela typ 3 gigs med bandet, så kanske vi spelar alla de 3 kvällarna DJ-gigs också, plus stannar 3 dagar extra och bara kötta klubba liksom. Mm. Så lite det är väl någonstans ett mål i det. Vad är det roligaste då med DJ, eller roligaste, det låter som att man sitter och pratar med 2 små barn, förlåt. Vad är det som är roligast då med att spela egentligen? Vad tycker ni är roligt? Ja. Nej, men det bästa, jag kan ju själv känna så här, om jag får fylla i lite medan ni tänker. Så det är så här, man kan ju vara opepp som fan på ett gig, och så när man väl kommer dit och trycker på play och har kört 2 låtar, då är man ju liksom hemma. Det är ju det liksom, den här att man känner att man är på rätt ställe. Jag tror verkligen att det, alltså den känslan känner man ju igen när vi bara, jag tänkte få säga bara shots, det är det bästa. nej men på riktigt. Men vi har ju någon gemenskap. Shots and squats är det bästa. Ja, precis. men den känslan som du nämnde där, det känner man ju verkligen igen. Alltså så här, att man kan vara supertrött eller någonting och bara, eller haft en dålig dag, vad som helst. Och så fort man kommer och ställer sig där och drar igång en låt som man själv så här älskar och bara får stå där och bara ser folk bli glada och peppade. Man blir ju superpeppad. Det är ju, jag tror att det är nog det roligaste med det, och det är samma som så här, varför jag började med musik, för att jag ville stå på scen och få, för det är en speciell känsla det här när du agerar med publiken och ser folk bli peppade av musik, och jag tror det är det som är det roligaste, när man får till, när man sätter igång den där låten som man själv också tycker är så jävla bra, och man bara ser alla bara på danska bara woo, så här, och man bara, då det är ju liksom det är en väldigt häftig känsla. Ja, det är magiskt. Magiskt. Var kommer inspirationen ifrån då? Hur laddar ni batterierna? För mig är det ju typ musik hela tiden liksom. Och det är väl både det jag inspireras av och som ger nya influenser och så här, alltså så här, och kolla på saker liksom, kolla på videos, kolla på live grejer och bli peppad hur man vill utveckla saker liksom. Du då? Lyssnar ni mycket på andra DJs? Jo, men det gör vi väl, men i början så gick vi ju typ framförallt ut för att så här, bara höra, få inspiration, hur gör man, alltså så här. Men nu har det blivit nästan att man glömmer bort lite, men i början att, men i början var det väldigt mycket också så här, alltså vi
vi liksom rekar ju också mycket på ställen vi ska spela. Att vi går dit, lyssnar så här några kvällar på olika DJs, hör vad de gör och försöker alltså blir att man analyserar. Förr var det ju bara så här, man går ut och så tänker man inte på det så mycket. Men nu blir det ju att man går ut, man lyssnar på så här. Vad är det för... Alltså omedvetet så hör man ju liksom... Oh. Man och alltid det här, man... spelar om den här? Ja, men så bara, kör och kolla med hela. Ja, den här måste jag plocka fram. Ja, men lite. Ja, och sen så också hör, alltså typ analysera vad som är... Alltså vad som funkar och vad som inte funkar och vad som är bra och vad man själv, hur man själv upplever det liksom. Och sen så försöker man väl ta in det i sitt egna och se liksom hur man då själv kan... inte göra samma misstag eller göra saker ännu bättre. Nej, och jag tror att jag har sett er spela och jag tror att en styrka jag ligger i, även om det inte var så mycket folk där när jag såg er, så att man gör sin grej fullt ut ändå. Oavsett. Mm. Ja. Det är nog en styrka som vi har. Vi har alltså den liksom kemin som blir när vi spelar, den smittar ju av sig. Mm. Och även om vi ser att kanske inte har fyllts på med så mycket folk än, eller kanske inte den kvällen, så kör ju vi alltid pepp liksom. Ja, men alltså verkligen. Ja, för det är så här klassiskt, det står en bakgrundsmix och går och så kommer, tittar man in och så här, här var inget kul. Och så. Nej, men vi har ju fått... Vi dansar ju på bordet då, fast det är typ tre personer i lokalen. Så vi har liksom fått så här, det var också när vi spelade här på Grand Central, så var det typ så här tre så här typ... kvinnor i typ 40-50 års ålder eller någonting, som också så här, det var ganska lugn kväll. Oj, men vad gamla de var. Nej. men vi så här, vi dansar liksom så här, och de börjar så här lugnt, men plötsligt liksom var ju typ de uppe nästan och dansade på bordet och bara så här, okej, shit, är det där spelarna, nu kommer dansa med oss. Vi bara, vänta, ni måste... kanske missat här att det är vi som köter musiken. Men vi liksom, springer ut varannan gång och bara okej, du kan dansa med dem så spelar jag. Men jag tror det är den grejen, att det smittar av sig, den glädjen som vi har när vi spelar och den peppen vi känner, och att det liksom folk, även om det är, skulle vara en lugn kväll, så blir det alltid några som blir riktigt liksom peppade. Ja, vi landar ofta i det att DJ-yrket är ett serviceyrke. Det är för publikens skull man ska vara där och sprida glädje och dans och musik. Ja, nej men exakt. Det är ju det är därför. Vi är där för deras skull. Ja, för att skapa en, för att de ska ha en kul kväll ute. Mm. Och sen är det ju såklart, det är fantastiskt om det är kul för oss också. Det är därför man gör det, för att man tycker det är kul. Om vi säger så här, att det är någon som kommer och rycker i er och säger så här: Pauline och Ellen, jag vill bli DJ, ge mig råd. Mm. Men vi har ju också några vänner som... Ni har en handbok som vi säljer. Vi har billigt så här. Ja, just det, jag ska börja göra kram här för vår nya bok. Nej. Nej, men vi köpte ju hem ett bord också för att så här kunna spela hemma, men har ju några vänner som ändå har... kan inte du lära oss? Kan inte vi få prova? Mm. Och det är ju skitkul att få lära ut vänner som också är intresserade av att göra det. Ja, nej men, och jag tror att så här... Det är väl när folk har frågat mig så här, så då är det väl så här, säger jag ofta så här, det största jobbet ligger egentligen att hitta musiken, hitta vad vill du spela, vad kommer passa bra ihop, vad är det liksom, och bara hitta alla de här låtarna, att inte, för det krävs lite så här, hitta de här bästa remixerna på allting, hitta de här, alltså, i alla fall om du inte ska spela så här kommersiell musik, då måste du ju göra lite research liksom. Mm. Och det är ju det som tar mest tid, och sen handlar det ju om att så här, såklart, alltså lära sig taktmix. Alltså, vi har ju båda ändå haft så här, men som jag har hållit på med musik, och du har väl jobbat som någon, alltså att du har den här taktgrejen. Jag var instruktör för länge sedan, dansa, så att jag har ju fått den taktkänslan ändå. Ja, men så att man ändå, och det är väl i så fall det som kan vara svårt, för om man inte har någon slags taktkänsla, att det kanske är svårt att så här höra det. Men har man det och sen bara lägger massa tid på musiken, så är ju själva tekniken att i alla fall lära sig att få ihop det någorlunda, alltså så här, det är ändå ganska lätt att komma igång. Sen är det ju alltid liksom att man får förfina det hela tiden liksom, och det håller vi också på att utveckla hela tiden, att det ska bli bättre och bättre. Mm. Men jag tror sen handlar det väl också om att hitta, alltså att bara våga, ja men någonstans så här, hitta ställen att spela på och börja bara så här,
man kanske då ska, alltså, på något sätt är det så fantastiskt att vi bara slängde oss ut i det utan att veta någonting. Men det kanske är, nu gick det väldigt bra och vi fick massa gig, men det kan ju också vara nice att hinna så här, träna lite innan man bara slänger sig ut på Stockholms filmfestival och bara, nu kör vi liksom. För att också så här, inte sabba möjligheten om man får spela på en klubb, att inte liksom så här, att man verkligen är förberedd. Man ska kunna leverera när man är där liksom. Det så är att man får nya serviceyrke som du säger. Man kommer ju inte dit oförberedd. Nej, det är väl, så är det med alla yrken egentligen. Ja. Man ska inte komma oförberedd. Nej. Men vad är nästa steg då? Liksom, lika scenkläder och likadana träningsförhållanden kanske? Vi hade någon idé här, men jag kommer inte ihåg vad det var. Vi skulle göra några t-shirts eller någonting. Liten. Ja, men det var nog... Men det var nog mest för att vi skulle trycka upp... vi ska köpa... kläder, så fick man inte dra av den när det inte var scenkläder. Man måste trycka någonting på kläderna. Vi bara, fuck, då måste vi ju, för att få avdraget på att köpa det, måste vi trycka upp något tryck. Nej, men vi tänker ändå lite när vi tänker ju ändå, vi matchar ju lite när vi spelar. Mm. Det får man ju säga. Men, ja, sen tänker vi väldigt så här, som jag sa så här, bara halvt på känt, men ändå inte, att vi vill ha mer konfetti och mer konfetti. Så här, att vi så här liksom, det är ju lite svårt att ju så här bargig och spruta konfetti, exakt. Då ska det vara nattklubbsgolv och... Men jag tror så här, utveckla just i, alltså, att ännu mer liksom konceptet, att vara, att man ska, när man får oss så ska man veta liksom att så här, det som vi redan håller på att bygga upp, men att så här, bygga upp en grej som är så här, som jag sa, att man kanske sen till och med kan ta till ett klubbformat liksom, ja. Som är så här, det här är det som är när Fällin och Pauline kör, då är det här liksom som händer. Så jag får se till att ta er hem till min stad så visa. Men hörni, vad roligt. Jag är fantastiskt nöjd och glad för att ni har varit med här. Ja. Är det någonting ni känner att ni har fått osagt i DJ-yrkessvängen? Det finns många bra kvällar att prata om. Exakt. Många... Du behöver inte prata så mycket specifikt. Vi är mer om yrket då. Ja. Nej, men jag... Nej, alltså jag tror att liksom så här... Det är väl... Alltså så här... Alltså det är... Vi har superkul när vi gör det. Och det är något som vi verkligen vill liksom fortsätta med. Och utveckla till nya nivåer. Och vi är liksom... bästa vänner och har hittat den här grejen som är kul och hoppas kunna ta det till nya nivåer liksom. Mm. Det är ett fantastiskt sätt att liksom både tjäna pengar, lära känna, alltså, ha kul. Och lära känna folk. Ja. Men det är allt liksom, få folk glada. Ja, göra folk glada, lära känna massa nya människor, tjäna pengar och få umgås med sin bästa vän som i det här fallet. Det är ju fantastiskt. Det är bara bra saker. Hörrni, Pauline och Elin, tack så jättemycket för Backspin. Ja, tack så mycket. I'm a big, big girl. Rock that funky planet.